Nej, men god dag. Vi fortsätter med vår widget och vi har ju gjort så att man kan sätta strängar och vi har fixat att man kan använda radioknappar. Vad vore roligare här på jorden än att använda en selectbox? Det känns bra. Det känns mycket, mycket bra. Vi ska få och bygga vidare lite grann på våran widget och det vi ska göra nu är att fixa till så att selectboxen även kan fixas till. Vi börjar med att skriva i våran form och vi gör en ny del här nere där vi ska använda just denna vackra selectbox. Så, vi börjar med att göra en p-tag för jag brukar alltid vilja lägga nya saker i p-taggar. Det blir så lätt att hålla ordning på det då. Då får jag smidigt styckesindelning så att säga. I vår så vill jag nu skriva en del HTML-kod så återigen så klickar jag på markeringsknappen för dokumentet och säger att det är HTML som jag vill skriva nu. Nej förresten jag kom på att jag vill ju faktiskt skriva POP en liten stund till. Så färglägger det där som POP. Vi behöver ju hämta ut våran variabel till att börja med. I p-taggen det första vi gör är att starta igång en liten POP-rad. Och det jag vill ha är att spara undan min mattid. För jag ska kunna välja vilken är min absoluta favorittid att äta mat på. Och jag hämtar in det värdet som vi har satt sedan tidigare på denna mattid på det där sättet. Så, nu kan jag skriva lite HTML och då väljer jag att färgmarkera mitt dokument som HTML istället här. Så, jag vill först ha en label på detta och label kan vara favorittid för mat exempelvis. Efter jag gjort det där så vill jag ha en liten radbryt för att göra det vackert. Och sen så kommer min select-låda här. Min select-låda kan väl göra så där. Så fyller vi på allt eftersom så missar vi ingenting. Select-lådan ska i vanlig ordning ha en klass som är widefat. Mycket för att vi vill kunna på ett snyggt sätt använda alla sakerna här. Och vad vill jag då ha i min select-klass? Jo, select-klassen ska ha i vanlig ordning ett ID. Jag vill på min select-klass ha ett namn på någonting. Efter namn och den så får det räcka. Så stor ska min select-klass vara. Sen så kommer vi till mina options-delar. Jag vill ha en option för någonting, eller vad man kan välja. Fyra val, frukost, lunch, middag, nattmacka blir väl någorlunda rätt här. Jag vill på min options-ruta ha ett value i alla fall. Och sen vill jag ha några stycken sådana, men vi kan väl ta och skriva den första riktig i alla fall och sen efter det där så kan vi väl ta och kopiera tänker jag. Så där. Men nu ska vi då fylla i vårt ID och vårt namn och så ska vi fylla i lite saker på options här. Jag vill skriva POP så jag väljer att färgmarkera detta som POP. Nu ska jag ta fram ID på den här. Och ID är ju inte så himla krångligt att plocka fram. Jag har till och med skrivit här uppe get field name och om vi scrollar lite till så har vi ju ett ID här uppe. Jag kopierar helt enkelt den där texten. Och klistrar in den där. Det är inte title jag vill ha reda på nu utan det är ju mattid. Jag vill även ha in ett namn så jag kopierar någon annat ställe jag har skrivit detta namn på. Pastar in det och det är återigen mattid som jag vill använda mig av. För att underlätta lite här i livet så eftersom vi har skrivit
mattid en gång där. Nu är inte mattid så hemskt långt, men man gör inte en dum idé om man kopierar och pastar in de här värdena. Det gör det mycket lättare sen. Okidoki, vår släktruta ska ha några olika val. Och om vi börjar så har vi ju en option value på någonting. Och efter det där så ska, om vi har lunch här till exempel, så ska det stå lunch där också. Vi kan väl ta och, vad har vi först? Vi gör frukost först. Value på den där blir frukost. Och då ska det stå frukost där. Om vi sparar detta och reloadar så ser vi att vi har fått fram en selectruta där man kan välja frukost än så länge. Sen vill vi ju återigen kolla vilken av de här som det var som var förval. Så återigen efter frukost här, så när det gäller en selectruta så kan jag ju välja och säga att en viss pryl ska vara selected eller inte. På samma sätt som jag gjorde förut, if kön är lika med annat, echo-checked, så ska vi göra precis samma sak här. Fast vi ska säga if det här mattid är frukost så ska vi säga selected. Vi gör det där. Lite POP, kan väl färglägga detta som, den är redan färglagd som POP. Vi skapar lite POP-kod här och... Konstigt. Borde inte den vara färglagd som... Ja, skitsamma. Vi skapar oss en liten start-POP-tagg här. Där börjar och slutar POP. Och det vi vill göra här är att kolla if. Och nu ska vi då kolla den här mattid. Om mattid är lika med frukost... Återigen, frukost är så pass kort att till och med jag vågar stava till det. Om mattiden som redan är satt är frukost, då vill vi skriva ut selected på den där. Så, nu har vi gjort klart våran frukost. Om vi sparar och reloadar så tog det inte någon skillnad synas. Men vi kan nu än så länge välja mellan frukost. Vi har några till tillfällen när man kan äta. Vi har lunch, middag och min personliga favorit, nattmacka. Så, frukost, lunch och nattmacka. Vi kopierar hejvilt och sätter in if mattid är lunch och så ska det stå lunch. Middag, copy. Ah. Middag och slutligen copy på nattmackan. Så där, frukost, lunch, middag och nattmacka. Och vi har bara skrivit en rad och sen så har vi kopierat och ändrat mattiden som sagt där. Vår select-låda är slut och vi kommer ner till update-funktionen. Update-funktionen, precis som ni anar, är precis samma som den andra. Vi kopierar ordet mattid och pastar in här eftersom vi inte vågar att skriva sådana långa ord som mattid flera gånger. Det som då ska presenteras på skärm är det dags för nu. Och på samma sätt som vi gjorde här så är det... På liknande sätt helt enkelt. Det är mattid som vi vill fylla på nu. Och vi kan väl säga favorittid för mat är. Identifiera sig som, vi kan väl ha ett kolon där också. Och nu är det återigen mattid som vi vill. Skriv ut. Vi sparar det där. Studsar tillbaka till dashboarden. Och ser nu att vi kan sätta lite options. Vi kan vara kvinna som gillar luncher. Trycker på save. Lunch är valt. Och den här
checkrutan är vald och högerklick och inspekt kommer att berätta varför. Närmare bestämt om vi tittar på våran select-ruta här, vecklar ut våra options, så ser vi att under just lunch är ordet selected satt. Och selected-ordet är ju satt på grund av den där köta ballongen. Om mattid är lika med lunch är satt, så skriver vi dessutom ut selected. Om vi tittar på frukost, middag och nattmacka, så står det inte någon selected på den, eftersom helt enkelt vi inte hade valt just det där tidigare. Vi hoppar till webbsidan, reloadar och ser att vi identifierar oss som kvinna som gillar lunch. Vi kan ändra det där till en annat som gillar nattmacka. Reloada sidan och mycket viktigt så är vi annat som gillar nattmacka. Annat ska inte det vara i stort A i alla fall. Identifiera sig som... Det borde vara här nere. Identifiera sig instans kön, ja. Vi skulle kunna haft stor bokstav på den här. Vi hade ju faktiskt stor bokstav på de olika mattiderna. Så vi skulle kunna använt stor bokstav på de här också faktiskt. Ja, låt oss lämna den delen därhen. Vi har fortsatt att fixa lite grann på vår widget. Och vi har nu lyckats att sätta lite options vad det gäller select-rutor också. Det här går ju som tåget. Vi tutar vidare på vår lilla widget med massvis med olika former av options om en liten stund i nästa del. Tack så länge. Hej på Sveriges.